Fisket sen senaste videon har inte varit sådär superbra. Vi har inte fått en enda fisk. Men det blir snart ändring på det. Jag ska iväg till Skallbörl och fiska gädda snart. Jonathan har vi något projekt på han också. Vill ha varit i Norge och fiskat öring och han fick. Vad var det? 7 öringar eller något sånt. Men det är typ allting som har hänt. Har du några kommande projekt? Va? Har du några kommande projekt? Vadå kommande projekt? Ja, men någonting som du ska göra med fiske. Ja, för att det här stället suger pung. Ja, vad är det vi har fått? En gädda i år. Där. Ja, ni hör ju själva. Och sen när vi var på andra stället så fick vi upp mot 100 gäddor. Har ni något bra ställe som... Typ Sjöarna nedanför, ifall ni vet Ja. något bra ställe i Stöde. Runt Stöde. Kan vara för öring, röding, gädda, abborre. Inte mött lejon. Det suger. Gös kan också länka någonting. Ja. Och så gärna vad vi ska prova kan ni också skriva där nere. Ja. Det var allt för den här gången. Säg hej då. Bye bye för idag.